Och det är sommar. Det är varmt. Så det räcker och blir över. Det är den 24 juni. Det är en onsdag. Och det är dags för onsdagsmys. Utvecklingen är blixtsnabb. Och vi kan konstatera lätt att det händer saker intakt som det har aldrig hänt saker tidigare inom geopolitiken och för svenskt vidkommande. Sverige är nu landet paria. Tänk, vi sa väl att det skulle bli så, ungefär. Har man tänkt sig, så blev det. Det är svettigt på den svenska bänken just nu. Ja, alla är inte lika glada över det naturligtvis. Vi är rätt glada. Det är rätt trevligt, Sådär, svettas. Det är har man gjort ändå i sina dagar. I alla fall somliga. Och andra får svettas mer nu kanske. Nu i och för sig svettas vi också så det är väl inte det kanske. Men hur som haver. Sen kommer kraven på upprättelse. Och eh, om vi börjar i USA då. Och nu kommer vi studsa fram och tillbaka en hel del. Så har väl någon stämt eh, Robert Müller För sina ganska vidlyftiga förehavanden när det kommer till eh, utredningen av Donald Trumps samröre med Ryssland och den här kontraintelligens eller kontraunderrättelsetjänstverksamheten som Peter Schrock har upprättat. Och ja, vi har väl blyga 35 grader ungefär och det är väl som det är. Vi kan väl tänka oss att det är ännu varmare på Arsenalsgatan 8C vid det här laget, men det kommer vi mer fram till senare. Och. Den här coronahistorien som så att säga, gör att det här accentueras tydligt. Den är ju vad den är nu och det börjar de flesta kunna konstatera. Vi kan lätt säga att det här är som att sitta i en bastu. Vi kan lätt säga att det har framkommit att det här var inte riktigt vad man sa det var från början. Och innan det här är slut så kommer vi ha kunnat konstatera att somliga fick tillgång till väldigt fina eller fin apparatur i Kina som man flög hem till Sverige för att göra tester. Kina är alltså en stängd, hård diktatur enligt medierna som kontrolleras av samma part som ordnar den här hämtningen för övrigt. Kanske vad man ska tänka på då. Och ja, herr Tengil, han sitter inte bara på skithusen numera. Han sitter nere i skithustunnan och har näsan över vattnet precis. Och eh, ja, när det här med biologisk krigföring kommer upp så finns det en lång historia i det här då. då. Och eh, ja, det är vad det är helt enkelt. Det ligger alltid ekonomi i bakändan på alla sådana här saker och så är även fallet nu. Vi kan också konstatera då mellan vi torkar oss här nu så <coughs> det är inte för att vara lurig nu, jag har bara gjort så här. Jag <coughs> lovar. Och, eh, <coughs> Sverige har alltså en historia av sådana här saker som kanske inte många tänker på. Men Den människan på jorden som tjänade mest på den här pesten på 1300-talet, 1345 eller 1347. Där då. Bankerna havererade 1345 och det kanske man ska komma ihåg också i det här. Och Den som tjänade mest på allt det här och alla de här människorna som blev sjuka sen, det var en svensk. Han hette Bo Jonsson Grip. Det är den genom tiderna mest förmögna människan i Sveriges historia. Han fick en hel del fasta tillgångar vid det här tillfället och, vid och kring det här. Och det kanske man ska ha i åminnelse. Och det är naturligtvis så att det var ett så att säga, anslag för det då och det här är tänkt att vara ett anslag för någonting annat nu. Noga räknat då, som vi har sagt hur många gånger som helst nu tror jag, att eh, dölja att det här finansiella systemet är skuldmättat. Jag tror att de flesta börjar förstå det här nu. Och att det hela tiden blir som vi säger i de här klippen och som vi beskriver på, på Youtube eller på YouTube i övrigt också men på Facebook och eh, bloggen och där, så Det är liksom ingen tillfällighet så. Alltså, det här är det kan liksom inte bli på så många andra sätt. Det är ett syfte bakom de verksamheter som planeras strategiskt och det blir just på det sätt det är tänkt att bli. Och dessutom är det mekaniskt grundat så att det kan inte bli någonting annat. Vi konstaterar ju lätt så här att det här med reflexiv kontroll har vi pratat om i, ja inte vet jag men i 4-5 år i alla fall, åtminstone så har vi försökt driva det för att folk ska förstå att när de säger någonting så menar de någonting annat hela tiden. Och det här handlar liksom om att kontrollera reflexen hos mottagaren av informationen så att, så att säga, man når en önskad effekt för att kunna leda det här vidare i ett nästa steg och så vidare. Så. Och en ledare som är extremt cool på det här det är John Bolton. Han är fantastisk, alltså, inte bara med kollegiblocket som i går förra gången. Alltså. Han blir bara bättre, han blir bara bättre. Och, men lite lustigt är det ändå, alltså, för Donald Trump han har kört det här tricket en gång förut. Och då skrevs det en annan bok, då, och den hette Fire and Fury och den skrev en gubbe som hette Wolf. Det här var en bok, alltså, när alla bärande informationer var lögn, det gick att fastställa nästan direkt. Ja, men som sagt, de svalde det med hull och hår då och de sväljer det här med hull och hår nu. Och nu det travas det ju på med oegentligheter som Bolton har hållits med. Men tyvärr så kommer det ut en massa andra grejer också i det här. För underrättelsetjänsternas vidkommande, så tyvärr för dem. Och det är naturligtvis det som är själva planen i det här. Men som sagt, eh, hormedierna de nappar på det här big time och eh, följer upp så mycket de kan med höga, knäuppdra höga knäuppdragningar, trumpeter och pukor. Så, så det är riktigt töntigt helt enkelt. Och eh, John Bolton sa till och med då för ja, ett antal år sedan att ja, han skulle absolut kunna tänka sig att ljuga om det gällde nationens säkerhet. Och han valdes ju av en anledning till nationell säkerhetsrådgivare av Donald Trump. Och möjligen så är det väl så att han ljuger lite grann nu då. Det tycks ju vara uppenbart. Syftet varför han ljuger kan dock variera kan man säga då. Och eh, det framkommer ju då allt mera att de här Avlyssningen och det som har förvarit, genom underrättelsetjänstkollektivet och telekominfrastrukturen. Den är så att säga milt sagt omfattande. Det är ju ett jävla torkande, jag lovar det. Här är det inte 35 grader, här är det 60 grader. Och eh, ja, vad ska man säga om, om det då? Det är väl, det kommer ju fram nu helt uppenbart vilka det är som ligger bakom det också naturligtvis. och... Eh, jag har ju sagt för, jag vet inte hur länge, men massor av år sedan, vad som ska hända då med NATO, vad som ska hända med EU, vad som ska hända med Israel och så, och så vidare. Och ja, Israel sitter ju där de sitter just nu, eller står där de står, eller ligger där de ligger, vilken man nu vill. Och det är uppenbart att det här kommer ju inte bli så bra för Israel. Splittring, det är bara förnamnet angående den här annekteringen av Västbanken. Och det är naturligtvis upplagt för det ska bli det. det är inte Det upplagt för att skapa sämja i Israel om vi säger som så. Och det spelar ut sig av sig själv nu därför. Och eh, ja, det här är naturligtvis opinionsbildningsmässigt i andra delar då. Så FN åker ju samma väg. Vi har ju sagt att det ska bli en omorganisation av det. Har vi sagt hela tiden. Och eh, ja, man ska säga så här, när FN går ut och erkänner att man stödjer Antifa mot amerikansk terroristklassning. Ja, det är väl som att be om att få bli av med bidragen helt enkelt. Och det är inte så att de här i FN inte begriper det. Det begriper de mycket väl. Så de gör det överenskommet av en given anledning då, så att säga. Det är så med den saken. Vi kan väl Ja, ett gammalt talesätt som sa vad, vad så dominobrickan till sin granne. Oroa dig, oroa dig, inte. Det händer långt borta och det är svenskt alltså. Det här kommer aldrig att beröra oss. Tyvärr är det ju som så att hela världen nu börjar peka in på Sverige. Precis som vi har sagt att de skulle göra. Och ja, tror man att det inte kommer spela någon roll för oss. Då kan man ju fråga sig varför Börje Ekholm säger som han gör. Eller varför amerikanska senatorer säger som de gör. Helt enkelt. Det kommer att visa sig jättesäkert. Och eh, Bolton kom ju som sagt med den här boken då. Och eh, naturligtvis så har han åstadkommit ja, oreparerbara skador med det här. Och eh, ja, Det blir en massa konsekvenser och allt det här är naturligtvis meningen från början. De enda som inte tycks fatta det här det är svenska medier och de kan inte fatta det här för de måste skydda husse. Så enkelt är det. Och Sen är det ju rader med folk som gör sig till tolkar för alla saker nu. Men man får fan... Nu får man börja ha lite så här urskiljning med vad man lyssnar på och ser på. Nu måste man faktiskt se mönstret för vad det är. Titta bakåt, sätt en punkt där, dra nu-punkten och extrapolera framåt. Och så ser ni vad det här egentligen är för någonting. Det är inte svårt det här nu alltså. Utan att det är jävligt varmt då kan jag säga. Och eh, naturligtvis, det, det här kosmetikan som kommer då från Donald Trumps sida och John Boltons sida, det är ju så att säga för att se ut som eh, konflikten, är verkligen en riktig konflikt. Och Det är ofta så man gör annars också när man infiltrerar olika strukturer och organisationer, då skickar man in två stycken människor så att säga. Där en, när man en håller på att torska då har man två inne då så blir det en konflikt och så lämnar den som håller på att torska. Så att säga. Och så blir det stärkt förtroende inom gruppen eller organisationen för den individen som är kvar. Det är lite av samma spel i det här. Det är som ett infiltrationsspel alltså. Och många människor är kanske inte är särskilt vana att leka den här typen av lekar. Och det kan verka lite konstigt och konspiratoriskt. Men i verkligheten är det mycket, mycket värre dessutom. Det är helt jättesäkert att det här är precis så här det här har gått till och hur det går till och förmodligen kommer gå till ett bra tag ytterligare, vidare. Och en sak som hände nu, på tal om de här grejerna med att infiltrera och korrumpera, det var att man sparkade en åklagare i New York, en herr Berman. Och herr Berman, han hade fingrarna i burken i en eller annan soppa. Och de här sopporna är de sopporna som så att säga, hade varit jävligt dåliga för den djupa staten om de hade kommit att exponeras. Det har de inte gjort tack vare herr Berman. Men nu är herr Bermans saga all och eh, det här kommer att komma i dagen. Och det är en hel räcka med olika sådana här grejer som är kraftigt förklenande för den djupa staten. Inte minst då Ukraina eller som kom fram idag. då. Det visste man redan innan här. Det ber man som har bromsat det här. Och det finns en hel del, så alltså och så vidare och så vidare och så vidare. Och eh, vi kan väl ja, säga så här att det är inte många människor längre i det här landet som tror på att myndigheterna vill deras väl eller att det politiska systemet främst är till för att gynna människorna. Och det är naturligtvis så att om det är så högst upp och fisken ruttnar från huvudet så är det naturligtvis så att rättssystemet är totalt genomruttet. Och man kan väl säga så här att när Erdogan stämmer författare i Sverige. Då kan vi väl också konstatera, det händer ju visst det här med, Kina också problem med författare. Och Kina och Turkiet har ju haft det gemensamt i alla fall, telefon eller telekominfrastrukturen. Har i alla fall till betydande delar kontrollerat svenska intressen. Om vi tar det, till, jag sålde ju just eh, Turksel till eh, Erdogan då. Och eh, Kina har som sagt en hel del Eriksson inuti också. Fast det är en stram och hård diktatur precis som Turkiet. De är de hårda och strama diktaturerna. Vi är de öppna demokratiska. Men vi finns där då. Eller hur? Det är ju lite så att det är lite så eljest ska man säga att sitta och förklara det här i 50 grader i värme. Nu är det inte läge för kavaj, det kan jag tala om. Absolut inte. Och eh, naturligtvis svenska medier, de sjunger ju då den här vällovliga sången av västlig demokrati och bla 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 bla. Ja, det är -trams, kort sagt, i sin förtäckta och dolda form. Och eh, det är naturligtvis väldigt tråkigt för Sverige nu att det visar sig att ja, man har haft fingrarna i burken precis överallt. Och man ska ju inte tro att den här isoleringen med corona rör sig om eh, någon slags jävla influensa i huvudsak. Det är en mycket lilla del i de här sammanhangen, det är alldeles helt säkert är det är så. Och eh, om man tror att eh, allting kommer återgå <tills> till det som det har varit, då tar man helt fel. Det kommer inte att göra det. Det är bombis alltså, det finns inte en chans alltså. Nej. Och eh, då kommer ju då naturligtvis Aftonbladet och säger man då att i en demokrati Borde Trump vara chanslös? Ja, men när, när man skriver en sån ledarartikel i en svensk dagstidning. Då måste man ändå någonstans tänka sig, så här, vad, man, man skriver ju för någon ska läsa den. Man, så någonstans gör man i alla fall bedömningen att det här underlaget eller så här, den opinionsbildningsmässiga myllan. Den är av sån art och natur att det här kan få fäste. Så illa ligger vi alltså till i det här alltså. Det är inte lite grann, det är inte en nyans eller så där. Det är helt värdelöst alltså. Det, det, det går inte att jämföra med något annat land. Det finns inte en möjlighet ens. Och eh, man kanske ska vara lite mer så att säga, ja, försiktig innan man uttalar sig nu här. Vi har ju de här gamla vanliga, det kommer ju gnö, gnöl och gnäll och hit och dit och det är liksom Ja, judiska hemmet stoppar smittan. Och så vidare. Stackars de som kallar sig för judar. Det är de som det är mest synd om på hela jordklotet. Och så bla, bla, bla. bla, bla. Ja, Men det här börjar ju folk alltså, tröttna på, det är snällt uttryckt. Alltså. Nu har vi, det, hör, det där får man höra. Går det, det är som Färgar på grund, det sjunker en massa människor. Det är synd om två stycken och de kallar sig för judar. Och så vidare. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och det här det räcker nu, helt enkelt. Det där går inte hem. Alltså, det är till för att skapa polaritet och ingenting annat. Och dessutom är de här sagorna när det gäller andra världskriget och nazismen på väg att uppdagas nu. Och då kommer de som har hållit på med den där typen av opinionsbildningslekar, de kommer att få stå för det, Var så säker på det alltså. Och sen kan man ju hävda att man ingenting visste. Men det kommer bli en enfaldighetsförsvar. försvar, det är alldeles säkert så. Och eh, naturligtvis då har vi ett, ja, Greta då, hon är numera... Ja expert på allt, jag vet inte vad hon är inte är expert på helt enkelt. Hon är expert på precis allting numera. Och, och dessutom är hon sommarpratare nu det är nytt rekord också. Så här. Nu kan man väl inte säga att de här mätningarna kanske är värda så mycket då men det är ändå inte förvånande om det skulle vara så för det svenska folket är som sagt som de är och därför är vi där vi är just nu. Så man, ja. Det må vara som det är med den saken också. De tror på minnen från fornstora dagar. Ja, då är att ditt namn flyger över jorden. Ja, det var ju innan någon annan nation fattade vad Sverige höll på med. Ja. Och det är vad svenska befolkningen tror på. Men nu tror inte omvärlden på det längre. Nu stänger de dörren liksom på näsan på oss. Ja, och då, och då blir det som det blir. De har fattat liksom att vi är jordens mest blåsta befolkning, punkt slut alltså. Och det är till och med nationalsången är ju liksom bara ett skämt på det. Och eh, ja, då kommer de här dryga grejerna då, eller dryga, inte så korkade grejer alltså. Man börjar försöka att jo men Trump är inte populär, jo Biden leder och, och så vidare och så vidare. Ja visst, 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 absolut. Vi fine, låt det vara så liksom. Mm. Men det finns ju en annan sida hela tiden i de här sakerna också. Men Joe Biden, han har vissa problem med Ukraina. Det är helt säkert alltså. Innan det här är slut, alltså det verkar helt osannolikt att han ens skulle komma till det här presidentvalet. Han kommer att ha annat att fundera på. Helt säkert. Och han är ju liksom halvt senildement också. Och han kommer ju naturligtvis skylla på det, för det har han ju så att säga belagt då. Eller det har man bollat upp klart för att han är liksom inte vid alla sunda vätskor hela tiden då. Så det är väl inte mycket att tveka om. När Donald Trump håller tal på de här rallyn, man säger det, halvtomma då, eller kan man säga. Så avslutar han då, eller säger någonstans mitt i kanske då. Ni har hört om Sverige? Visst. Fråga hur det går i Sverige. Han menar inte Corona alltså. Det är inte en chans. Han har inget syfte alls eller sikte på Corona alls i den saken. Glöm det. Han vet precis vad det är han siktar på. Och det är det som spelar en roll. Det är den stora delen av det moderna kriget. Det är informationshanteringen och ingenting annat. Det är vad han har sikte på när han säger så här. Och eh, det är inte bara han nu som engagera sig i de här frågorna. <laughs> Naturligtvis England eh, håller på att ge Huawei tillstånd och bygga en eh, liten forskningsanläggning i anslutning till Cambridge för en sådär en ja, någon miljard eller sådär, eller ett par fem kanske. Sådär. Och eh, ja, det är väl som Margot sa, eller rättare sagt, vi förlåter er aldrig. Nu gäller det inte det, det svenska folket, för de begriper inte vad det är som händer. Men eh, i alla fall de som bestämmer i Sverige, Investor då, de är väl inte så förtjusta i det där kanske. Och inte blir det bättre av att amerikanerna ger tillstånd för företag att samarbeta med Huawei. Och eh, FN kom ju på då naturligtvis riktigt att man inte skulle skriva att man stödde Antifa. Så de tog naturligtvis pliktskyldigt bort det här eftersom alla skulle fatta det där som jag beskrev just att det där måste de ha gjort med flit. Det kan inte funnits några opinionsbildningsstrateger som var så korkade så att de inte fattade att Donald Trump skulle bli förbannad. Men det var ju för sent då tyvärr. Han har ju redan blivit förbannad. Så, så det, ja, givetvis. Det är inte svårare än så. Och eh, Donald Trump, han har talat om att han kan så att säga medla mellan Indien och Kina och eh, vilket då naturligtvis ledde fram till att Indien och Kina under rysk medling beslöt sig att dra, tillbaka sig, eller dra sig tillbaka från konfliktzonerna. Och så håller man på så här hela tiden. Och det är liksom det är samma, samma, samma. samma. Och alltså Den som inte begriper det här nu, att det här är koordinerat, han är svensk. Och den som inte vill begripa att det här är koordinerat, det är någon form av svensk opinionsbildningstjänsteman, en journalist till exempel. Och det här kommer ju naturligtvis inte bli så där himla, himla bra. Och man börjar säga då att Sverige ska sluta gulla med sina ambassadörer till, som en konsekvens av att ambassadörerna i Kina då har blivit åtalade. och rättegångarna har varit nu och tog slut häromdagen då. Det är naturligtvis rätt så Anmärkningsvärt. För då gullar med ambassadörerna? De har väl för fan ett Det är väl inte för att bli gullad? Nej. Men här är ju den gamla vanliga soppan då. Det finns inget utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst. För finns ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan en telekominfrastruktur. Och den som kontrollerar telekominfrastrukturen kontrollerar utrikesdepartementet. Och herr Wallenberg åker som han vill ut och in i Kina och hämtar. I utrustningar och vad han håller på med. Och så vidare. Det är inte skitsvårt det här precis. Inte kärnfysik. En intressant grej som kommer nu det är att Jakob Zuma sitter i en muträttegång och han tänker säga sanningen säger han. Och det handlar om jag till exempel. Och det är alltid samma sak i de här mutsammanhangen och korruptionssammanhangen. Det finns svenskar inblandade. Och det är naturligtvis om man då Transparency International visar då att Sverige har då jordens mest Korrupta industrialister. Ja, och för att de ska kunna verka på sin globala skala så krävs det att statsförvaltningen är inblandad. Det är helt självklart. Alltså. Ja, och att de har det inflytande de har globalt. Det är, ja, det har de ju som en följd av att de är just korrupta. Det, det börjar bli svårt det här och, och Jag vet inte, det börjar bli svårt att få det mera enkelt. Det är liksom bara... Vi sitter så här i en cirkel. Och åt det hållet också. Noga att Ur alla perspektiv så det blir en boll. Helt enkelt. Det blir en global fråga. En glob. Och eh, vi kan väl säga när det gäller Jakob Somar då så det var väl inget så att säga ja, moraliskt höglänt märke då. Utan det är väl eh, BAE och Saab och ett tyst konsortium som är med i de här grejerna. Och eh, ja, vi kan väl säga att Stefan Löfven ser ut och har byggt daghem i de här sammanhangen. Det tar man inte upp nu för det, men det kommer att komma upp då naturligtvis. Och det handlar naturligtvis om fack, fack, mellan fackföreningar då, som Stefan Löfven har gjort lite sidobusiness där, för att fackföreningarna ska rösta ja till de här köpen från det militärindustriella komplexet. Det är samma, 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 samma. När Black Lives Matter i Israel kommer på tal så är Det det framkommer att det gäller inte där, det är värre än Sydafrika. Och eh, naturligtvis Sydafrika då, med inte bara muter där utan det är muter här i Israel också då. Och Benjamin Netanyahu och det är samma intressen bakom muterna i Israel som det är bakom muterna i Sydafrika. Och eh, Apartheidregimen är naturligtvis det är samma. Det är Cecil Rhodes i Sydafrika som sponsrade Theodor Herzl som skrev gjort Den politiserade judendomen, sionismen. Det är liksom det är samma, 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 samma i ja, sedan slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. Det är liksom, ja, alltså det behövs inte läggas något pussel. Det behöver bara följa snitslade banan. Och ja. Justitieministern Barr, han gör som han ska, han gör sitt jobb, vilket innebär att det inte blir inte så där skitroligt för Google och dem nu i vad som kommer. Och är det så att sociala medier är uppkäftiga, då kommer man att till, ta till metoder för att få stopp på det beteendet helt enkelt. Det är inte meningen att de ska att säga, styra hela opinionen i samhället utifrån sitt enskilda intresse. När eh, var ändå i farten så talar han gärna om att eh, Eriksson och Nokia är någonting som västvärlden behöver ställa sig upp och enas omkring för att möta konkurrensen från Huawei. Det är alltså en omskrivning för att man måste etablera kontroll över Nokia och Huawei. Man kommer alltså inte låta Huawei och, eller säga Ericsson och Nokia diktera villkoren för amerikanska utrikesdepartementet genom telekom och underrättelsetjänster. Så kommer det inte att bli. Alltså, man måste vara svensk för att tro det. Så kommer det inte att bli. Jag garanterar det. Så det är helt säkert. Och eh, det följs upp av olika grejer naturligtvis. Vi kan väl säga så här att när amerikanska senatorer säger så här att det, vi, må, vi måste ta kontroll över. Ja, men, måste ta kontroll över och börjar Ekholm han säger naturligtvis att han tyckte att situationen var utmärkt bra som den är. Och han vill inte ha några amerikanska som bestämmer över. Och det är naturligtvis beroende på att har man så där mycket muter och bygger hela verksamheten på korruption så blir det naturligtvis inte särskilt lyckat att det kommer in någon som tycker att det är dåligt att man sätter allt i risk på grund av det beteendet. Så det är naturligtvis. Ja, någonting som kommer att innebära rätt så stora förändringar för ja, Investor i allmänhet och Ericsson i synnerhet. Då. Naturligtvis vi kan tänka på att Mike Pompeo är återkommande ganska, ganska snäv ändå i sina uttalanden. Han tar inte så vida lovar så här. Utan det är nästan alltid, Man kan nästan stå på samma punkt och titta att det sitter ihop. Då behöver man inte ens vrida på skallen. Liksom. Och som sagt, han tackar för hjälpen i Nordkorea och Afghanistan. Knarkhandeln går ju sådär numera beroende på att man inte har den informationsfördel som man har haft tidigare på narkotikahandelssidan. Narkotikatrafficking och eh, man har så att säga inte underrättskänslorna i ryggen på samma sätt. Där då de här, äh, ja om man säger, sådana killar som Joakim Gussman och de här erkänner att man har så att säga haft samråd med telefonbolagen och jag kan säga Erikssons historia i Mexiko, det är bara att googla. Det är bara att skriva Mexiko, Eriksson så får man upp det där. Och det kommer till Eriksons hemsida och sen behöver man så att säga inte lägga så mycket mer tankar i det. För det beskriver de själva hur det här har gått till då. Och de hade alltså speciella telefoner som de hade fått tillhandahållna av sig av telekombolaget då. Och det är ju så det är, eller också är det inte så. Att varför skulle de ljuga så mycket om den saken på hemsidan om de kan köra det i det öppna? Det verkar ju vara dumt. Så det är naturligtvis så det är naturligtvis. Och det är också så att det ska man veta att Joakim Gussman han utlämnades alltså en eller två dagar efter, som vi har gått igenom tidigare, en eller två dagar efter Donald Trump spors in som president. Och det var naturligtvis av en anledning. Annars hade den här informationen aldrig kommit fram, inte en chans. Så de som motverkar den djupa staten de fattar också hur man spelar det här spelet. Och därför fick han hellre sitta kvar nere i Mexiko i sig. För det fanns människor i Mexiko som man tyckte man kunde lita på, det lyckades tydligen då. Och sen blev utlämningen till USA och sen kommer den här informationen. Och det är som sagt det är många olika parametrar som spelar in och ska vägas ihop. Och så har vi den här jävla tokan. Ann Ramberg som eh, tycker att kritiken mot utrikesministern är obefogad. Robert O'Brien i Sverige, han säger det rakt av. Det handlar om det rät svenska rättssystemet. Ann Ramberg är alltså ordförande för, jag på säga, Svenska Korruptionsförbundet, men nästintill i alla fall, Advokatsamfundet. Och en, ja, vad ska man säga, en moralisk gigant. Som sagt, Donald Trump han har sagt, det är mycket vad Donald Trump har sagt och det är också det som är lite av poängen i hela de här resonemangen. Att han har ju sagt av en anledning och han vill få folk att tänka efter. Det finns alltså enligt hans förmenande och det är väl enligt fler, fleras förmenande att det finns ingen advokat som kan motstå frestelsen av ja, berömmelse och rikedom. Alltså dödssynder i sig, då, girighet och högmod. Och Ann Linde i sig är väl, ja jag vet inte vad man ska säga det. Det är väl mest beklagligt egentligen. Det är inte, det är inte mycket att liksom be för. Så. Och ja, här hemma så kommer det ju fram då. Och det är väl lite så här speciellt att man säljer de här existensen av de här underjordiska gångarna i Stockholm. Det är lite märkligt så där för de används fortfarande i olika sammanhang. Och eh, man kopplar på den här Engström då som redan är utpekad på, om man ska säga försiktigt sagt, lösa grunder då. Men ändå så är det gjort på det viset och det är gjort för att skapa någon form av effekt då. Och eh, det är som jag sagt hela tiden, det här, de här uppgifterna kring vad det här var och vad det här egentligen var som hände. Det finns ju helt säkert hos, alldeles, alldeles säkert hos underrättelsetjänsterna. Så alltså det, det finns ingenting att diskutera om den saken. Och eh, mycket man släpper inte heller det här med Olof Palme. Det är inte bara för att liksom vilseleda bort från det här andra med att det ekonomiska systemet är helt röttet och corona är en bluff. Och Sverige avlyssnar Gud och hela världen och korrumperat både hitåt och ditåt. Nej, utan det är så att vi måste ju så att säga ha vårt 9-11 och USA kommer ju få sitt då. När det framkommer att 9-11 är ju så att säga någonting annat än vad man har sagt att det är. Det, det som initierade kriget mot terrorismen eller det kanske man ska säga, det som behövdes för att skapa kriget mot terrorismen. Och vilka var det som behövde då skapa det? Jo, det var den djupa staten och därför att man måste så att säga skapade ökad offentlig konsumtion för att hålla igång likviditetsförsörjningen. För systemet hade en alltför hög räntekostnad och dras med. Här hemma har vi då så så här vårt 9-11 moment. Då och det kan ju till exempel vara då som mordet på Olof Palme Palm eller Estonia eller någon annan Eller sannolikt en hel del av de här eller Raul Wallenbergs verksamhet. En hel del av de här grejerna kom, de kommer ju komma upp allihopa. men någon av dem så att säga, kommer att bli anslaget här. Nu verkar man inte vill, riktigt vilja släppa det här med Skandiamannen. Och nu är det till och med så att hans fru är då uppe på tapeten. Och när man tar upp det här så passar man på att säga en märklig grej. Då, de här gångarna säger man så här i Thulehuset. Det, det är ju det gamla. Skandiahuset det är gamla och det startades då av Olof Palmes farfar. Och eh, på den tiden... Man hade ju tidigt i Sverige för att man skulle kunna gräva saker. Man grävde överallt. hur gjorde man en farlig koppargruva har man grävt överallt. Alltså. Det är gångar och hål överallt. Alltså. I hålet och bluff precis överallt. Och eh, Under Stockholm finns det alltså nätverk med tunnlar som är helt enorma. Alltså. och De sträcker sig både hit och dit. Och ja, Det går att röra sig under den här stan hur lätt som helst om man har tillgång till de här. Osett alltså. Och vän av ordning då undrar ju då varför man tar upp det här på, från Expressens sida. Verkar inte det lite märkligt att göra? Det innebär ju då att då har man ju känt till de här tunnlarna. Har man då verkligen utrett att ingen har använt de här tunnlarna vid, vid det här mordtillfället till exempel? Om det fanns ett polisspår. Man visste ju att tunnlarna fanns. om man då kollat hur det här låg till? Har man då redovisat den slutsatsen någonstans överhuvudtaget? Och så ska jag säga, själva frånvaron av den redovisningen kanske kan ge en fingervisning om vilka det är som är inblandade i det här då. då till exempel. Sen byggde man igen den här när det gällde Tulehuset. Den är väl en, ska vi säga då, för det är alldeles säkert så att det är precis som i grävlingar och andra sådana här djur. eller ålar och sånt som bor i är att de har alltid ytterligare en utgång bak så att säga i gryt. De, de tar sig alltid ut en annan vägen. Alltid en reservutgång också. Och Har de verkligen sett se till att alla de här är förslutna? Knappast troligt helt enkelt eftersom inte alla vet var de finns. Så. Och ja, man kan väl säga att det är lite sådär halvstökigt i Libyen och det är naturligtvis stöket över mellan Egypten och Turkiet. Och Turkiet stökar med Grekland bland annat också och Frankrike. Det är samma gemensamma nämnare i det här. Här i till exempel i Egypten då är det ju så illa så att de har samma vapensystem och det är ju det är en intressant grej. Alltså för de vapensystemen är inte gjorda för att kriga mot sig själva helt enkelt. Det där kommer att vara ett jävla konstigt problem att hantera vad det lider. Och eh, när det gäller Turkiet till exempel så kan vi konstatera att när Erdogan köper 400 system så är det alltså att försvara sig mot de egna systemen främst. För att djupa statens närvaro i militära enheter eller reguljära enheter i Turkiet är inte obetydlig. De har funnits där sedan 1953. Och eh, det har gått så långt här att eh, lille Trinde Rolle Achberg, han spottar sura druvor och eh, han tycker att Donald Trump är den värsta skiten på hela jorden. Han väl inte vara orolig. Det kompenseras av att det finns rätt många som tycker mycket mer illa om Rolle än om Donald Trump. Så det jämnar ut sig med gungor och karuseller som man så säger. Det är så långt gånget att han känner att han måste dra en lans för att förklara att Donald Trump är en dålig människa. Men man kan ju inte säga så här att, att svensk opinion påverkar amerikansk opinion. Det kan man nästan bortse ifrån helt enkelt. Så man får väl se det som att eh, man tänker försöka behålla vad man kan här hemma och förstår att man ska förlora resten externt eller utomlands då. Men vi ska trösta Robert Aschberg med att det kommer inte bli fallet. Jag och Robert Aschberg har en gammal historia, en gammal biff ihop. Han har gjort två tv-program med mig, 2006. Och ja, vi får väl se vem som får rätt till slut helt enkelt. Just nu, så efter ganska många år nu, så ser det inte ut, roll ut att sitta i den vinnande änden, om vi säger som så. Och det kunde han ha tänkt på tidigare. Det är naturligtvis <laughs> ja, galet att Blackrock säljer JM just nu. Okej, okay. <hör> ja, Blackrock är naturligtvis inkallade som konsulter av Riksbanken för de här företagsobligationerna. Och uppenbart är ju då att om Blackrock har JM-aktier så satsar man inte pengar på att driva upp kursen på de här först och sälja sen. Vilket hade varit normala beteenden hos en sån fondförvaltare. Men det gjorde man alltså inte. Och då kommer det in naturligtvis i slutsatsen. Det är helt galet att man gör så här. Nej, det är inte alls helt galet. Det säger att Blackrocks syfte med att vara i Sverige är inte att tjäna pengar. Det är någonting annat då. Och man kan säga så här att de företagsoptioner som Blackrock men kan tänkas förorda. Det är de som ska ligga kvar i den djupa eller i så att säga, den svenska, svenska staten och medborgarnas kontroll. och Det finns ju ett antal företag av strategiskt intresse som, som skulle kunna tänkas vara det. Då. Och eh, jag tror inte att just den försäljningen kommer att lända Investor till nytta om vi säger så så. Ungefär så. Man måste rädda så att säga, de viktiga samhällsfunktionerna i det här. Annars så går det, blir det världens röra här i Sverige. Och det duger inte alltså. Och eh, Margot Wallström är naturligtvis väldigt sur för allt det här. Och eh, när man tänker sig så här att Nokia rensar ut 1200 anställda just nu i samband med det här. Så är det, inte, det saknar inte bäring på det vi just har pratat om. Och Det i sin tur innebär ju att det här är ju inte frågan om att det här kommer ta flera år till att det här händer. Det här är ju veckor, månader bort nu. De här tidshorisonterna. Och dessutom kan det ju så att säga raskas på om det inträffar ytterligare grejer då som ja, så att säga förstärker bilden och gör opinionen ännu mer turbulent. Vi har sett under hur många år som helst att Clinton Foundation har gjort en massa saker hit och dit. Och nu har, går, det, går man ut då från ja, alternativmedia mest. Och det är väl det som är det lite halvpinsamma i det här då. Alltså. Då säger man så här att Clinton Foundation tvingades att gå i konkurs, tvingades att sättas i konkurs. Nu är det ju så här att det är de kontrollerande personerna på Clinton Foundation som har satt i konkurs. Det innebär att det här kommer handla, hamna under en förvaltning. Det vill säga, motpart mot de som bedriver utredningar mot Clinton Foundation blir istället för personerna bakom, så blir det en konkursförvaltare, en förvaltning. Och är det så att det blir så att diskussioner, då kommer det här bli tvister. Och De här tvisterna kommer att handläggas i domstolar. Och Om man inte är helt hjärndös så kan man tänka sig att då skulle det kunna vara ett syfte hos personerna bakom Clean och Foundation. Man sätter själva det här i konkurs. Man ser till, man väljer en konkursförvaltare som gynnar en själv Annars hade det ju blivit tvärtom. Och Sen ser man till att den här konkursförvaltaren har resurser för att processa Låt säga i 20 år, för då är Hillary död. Eller i vart fall inte värd att kasta i fängelse. Det är ju liksom modellen. Så när Hillary Clinton går i konkurs nu, då ska man liksom ha klart för sig vad det egentligen kan tänkas innebära för någonting. Och så sitter alla omas över att de ska sälja tillgångarna i boet till underpriser. Det är ungefär så smart den svenska befolkningen är. Det är liksom inte det som är problemet. De där dollarna som man, de ändå skapar ur ingenting. Det är ju skit samma helt enkelt. Men de som å andra sidan publicerar den här typen av uppgifter och uppmuntrar till den här typen av villfarelser. Ja men de är ju ändå vad de är och det är ganska uppenbart helt enkelt. Och ja, smästrar man i Sverige då riskerar man att få sparken om man bor i Danmark. Det är väl en ganska tydlig signal om att svenskar det är någonting bra och den svenska befolkningen är mycket intelligent. Och ja, som sagt, när Pimco då ja, uttalar sig om att Sverige ser bra ut som ett investeringsland. Ja, men då så. Då vet vi ju det. Fint. Överskuldsättning är ingenting som spelar en roll. Och precis som den här jävla dåren på Dagens Industri sa det, är en tsunami av pengar in i realekonomin. Ja, men allvarligt talat så är det här problemet, det beror på att det är deflation i realekonomin. Alltså pengarna försvinner ur realekonomin så den stagnerar. Det är, ingen, det är liksom inget jävla, ingen tsunami, jätteinflöde alltså. Det är inte det, det är ett utflöde. Ja. Däremot blir det finansiellt tillgångsprisinflation, det vill säga de pengarna hamnar i finansiella ekonomin och där skapar de inflation. Tillgångspriser, aktier och hus och hushållsnärvård går upp. Det är vad som händer. Men det blir liksom ingen likviditetsförsörjande förmåga i realekonomin på grund av det. Noll, noll, sådär. Men som sagt, det är, går lite trögt för folk det här. Men det, det blir ju bättre och bättre. Och eh, naturligtvis, Trump varnar för riggade val. Om det blir poströstning. Och eh, det är ju inte direkt så att alla svenskar kommer att tänka på då att men vi har ju poströstning och här har det ju aldrig varit fusk och val i valen. Nej, just det. Det är väl så då. Alltså. Och eh, att Facebook kryper närmare Sverige genom att köpa upp företag här nu. Eller det vill säga husse kommenderar hem och plats i korgen för att minska exponeringen utomlands. Det är naturligtvis också bara tecken på samma sak. Och en annan detalj som vi har tagit upp många gånger under många år. Det är det här med Rudolf Hess och hans resa till England. Och nu börjar dokumentationen kring det komma upp och där kommer man kunna lägga ihop olika händelser och göra en tidsaxel och så ställa den tidsaxeln bredvid andra tidsaxlar för parallella förlopp och så kommer man göra, kunna göra en korstabulering så här. Kontrollera det här både sekventiellt och parallellt och så kommer man se att det här måste betyda det här och det där måste betyda det där och så vidare. Och så kommer man se att det här hör hemma på Arsenalsgatan 8 igen naturligtvis. Och och när det ändå går så jävla dåligt för Arsenalsgatan 8 så kan vi konstatera att Maduro i Venezuela, där det finns Nines Oil inblandat och förutom naturligtvis alla telefoner och all kraftförsörjning och så vidare i vanlig ordning. Han, Maduro, är villig att prata med Trump och ja, ser man på, ser man på hur det kan bli. Trump är dessutom villig att prata med honom. Och det sas ingenting om att Margot skulle vara med i det här. Och ja, det är väl vad det är då. Kändisarna, de har sin roll i det här landet naturligtvis. En framträdande roll och mycket betydande för svenska medvetenheten. Och Robert Gustafsson är inte bättre än andra. Han vågar inte yttra sig längre och därför yttrar han sig i en betalartikel i den största skittidningen i Sverige, alltså Aftonbladet. Istället. Han var på plats också i det här. Och han känner väl att det dras snålt alternativt så har han någon form av uppdrag att ge trovärdighet för etablissemanget i det här då. då. John Kerry bär vidare den här jävla skittinken och säger väl att om inte, ja eller om Trump vinner så kommer det att bli revolution i USA. Vi kan väl säga så här, om Trump inte vinner då är vi helt säkra på att det blir det jävligt bråkigt. För då är det faktiskt många som förstår att det här är inte särskilt bra och nu är det allvar. På det sättet att nu får vi nog ta saken i egna händer. Den gången kommer vara den sista gången som det i så fall blir den djupa statens vinst. För sen blir det ingen mer gång. Och fan vet vad det blir efter det i så fall. Så vi får hoppas att Donald Trump vinner helt enkelt och att det går rätt till framför allt. Och Man försöker naturligtvis börja sudda olika symboler och sådana här. Det gör man alltid I sådana här tillfällen i paradigmskiften. Och ja, det har hänt förr om man säger som så. Då. Naturligtvis när England godkänner det här med Huawei nära Cambridge. Då blir Donald Trump han blir så arg, så arg, så arg, så aj, förstår ni. Och eh, ja, det blir en lucka mellan England. Då. Så det blir tyvärr någon annan grej som måste bryta sig. Man skulle kunna tänka sig att ha ah, med Five Eyes det som ska brytas och göra kanske. Det är väl inte sådär. Men svensk neutralitet och neutral diplomati har aldrig mer, mer, varit mer uppenbarad som för att tjäna pengar på båda parter i en orkestrerad konflikt. Det har aldrig varit mer tydligt än idag. Och ja, jag vet inte egentligen om man behöver säga så mycket om det här äh, åklageriet i New York. Alltså i en riktig jävla bandita alltså. Han har ju suttit alltså... Ja. Det är alltså det är Epstein och Cli... ja, Clinton Foundation. Och det är Wieners laptop och det är ja Ukraina och det är, alltså hejho och ho, alltså. Och färgrevolutioner och så och så. Alltså <tryckligt> det är en riktigt tjusig typ alltså. Man kan säga att det är lite gamla Rotel 41 på Stockholms tingsrätt eller ja det finns ett antal sådana instanser i Sverige också där man så att säga har när man ska fatta beslut i politiska mål. Och eh, ja... Nu har de plockat bort en sån då och det kommer naturligtvis bli jävla konsekvenser. De har ju inte bara tagit en godtyckligt eller de har tagit den som de ska ha. Och ja... Det är naturligtvis svenska medier försöker med allt de kan och... Eh, ja, till och med New York Times och det är Salzbergers så det är en sån riktig råtttidning egentligen. Skriver då att Sweden tries out a new status paria state. Och det kan man väl säga så här, det är inte så jävla smickrande kanske. Nu är ju inte Salzberg de som skulle skriva det först annars i normala fall. Men de tycks ha gett upp hoppet om att Investor ska kunna leverera en comeback. Så mycket kan vi väl säga i alla fall. I Italien greps det massa toppchefer i muthärvor. Det handlar om tåg och det handlar om elkraft. Och Ja, naturligtvis. Det finns ett ABB som gemensamt nämnare i det här och det skulle vara förvånande om inte det kommer fram i tiden. När Kremlin, eller Kreml då påpekar att John Bolton är mest ute och fablar så är det naturligtvis ingenting som ligger Donald Trump till last. Utan det är, då, det är precis som vi sa, det är precis som det här Fire and Fury. Och nu backar Kreml upp det och det går inte att säga så mycket om det. Och sen så är det naturligtvis så Indien och Kina kommer överens och dra tillbaka från konfliktzonerna. Det blir väldigt konstigt det här. Och som sagt Joe Biden han sitter där han sitter och nu är det nya transkriptioner uppe här och där han har då förklarat vad han vill ha gjort och ja som sagt hans son Hunter Biden har då ja, tillgodogjorts för det här Och Joe Bidens vägnar. Det är ju liksom inte så där ja jättemycket att säga. Det, och EU försöker väl sprattla ihop då, eller rättare sagt Investor försöker sprattla ihop sig och överväger att förbjuda amerikanska resenärer i anledning av coronafrågan då. Ja, helt enkelt. Och man påstår i Israel att alla demokrater är eniga i frågan om annekteringen av Västbanken. Ja Man kan säga så här att de är nog eniga i så, så tillvida att de fattar att annekteringen av Västbanken kommer ju få hela världen att explodera. i sådana fall. Det fattar ju Benjamin Netanyahu också så det är därför han gör det. Det är inte så att han är dum i huvudet liksom, på det sättet. Och eh, det är ju någonting som man har drivit på just för att åstadkomma den effekten. Och nu har man ju nian splittring då för det finns ju massor med människor i Israel som faktiskt tycker att man ska göra sådär. Och, och det är naturligtvis, det fattar ju de här som är något mer intellektuellt bestyckade och bemedlade. De fattar att det kanske inte är sådär jävla lyckat. Va? Särskilt inte för Israels vidkommande. Så. Och eh, ja, det är väl eh, bara konstaterat att det är jättevarmt och det är protester i Israel mot annekteringen. Och eh, Vi har en situation där i västvärlden inte många medborgare har förtroendet för systemet längre. Och eh, ja, vad ska man göra åt det? Ja, innan vi gör någonting så är det bra att vi sätter oss in i vad det är egentligen vi är missnöjda med. Och det i sin tur kan vi nog bara göra om vi upplyser varandra. För vi vill ju inte få hjälp av Anders Lindberg ju gänget i våra medier. När så att säga, det väl kommer till kritan. Och eh, jag vet inte om jag tror att eh, Sverige egentligen sitter värre till än någon annan. På så, så till vida, alltså. därför alltså. De har ju så att säga en fastare struktur i den meningen att det faktiskt finns någonting som går att behålla. Det har ju inte vi på det sättet. Alltså vi vet ju hur det ska fungera så det är inte så men det är lättare hänt utomlands att korruptionen dröjer sig kvar. Än vad gör här. Helt säkert. Här kommer det vara mycket lättare att se. Nej du har varit korrumperad. Så är det bara. Det är mycket, kommer vara mycket enklare att se i Sverige än vad det är utomlands. Och eh, vi var inte med. Vår fina Stockholmsbyråkrati var inte med. Fick inte vara med längre i Korea och Pompeo. Han ta tackade ju som bekant för vårt benägna bistånd. Och eh, ja, sen har det varit lite sprattel då. Men nu tyckte i alla fall Kim Jong-Un att eh, nej, nu skiter vi det här med bråket med Sydkorea helt enkelt. Vi lägger ner det. Sådär. Här i Sverige blir vi som sagt som vanligt mest eh, kända för att vara inblandade i korruption. Och nu är det nya fasoner med sådana här kedjebrevsvarianter eller pyramidspelsvarianter. Och eh, det tycks vara en aldrig sinande flod av sådana. Amerikanska senatorer tycker alltså att Nokia och Eriksson kunde ha varit en bra plattform att stå och på och så får den nog bli. För det finns inte så mycket annat att hoppas på. Och eh, vi kan väl säga så här att plattformarna kommer nu, från och med nu, att bli mer till vår fördel. Helt säkert. Därför att eh, nu eh, utgör de ett eh, ja, fruktansvärt hot mot fri och rättvis press. Helt enkelt. Och det kommer från den amerikanska senaten. Och det kan man väl säga så här, den typen av angrepp, ja, det är väl vad det är helt enkelt. Det kommer inte att kunna fortsätta eller fortgå. Det var den svettigaste videosändningen hittills, helt lätt. Och ja, vi får tacka för det benägna biståndet, så även så här. I den här värmen. Och eh, stöd gärna på Patreon, stöd gärna på Swish, följ karlnorberg.se. Prenumerera på Youtube-kanalen och eh, äh, men vi får fan hoppas att det blir lite svalare nu alltså. Det här är inte så jävla roligt alltså. Det, ja, det var 39 grader igår kväll. Det här. Det hopplöst alltså. Ja, men eh, ja, vi syns på fredag.